Vals i G av Josef Küffner. 1, 2. Hej, det där var Josef Küffner det. Vals i G. Josef Küffner levde mellan 1776 och 1856. Och ja, ett fint litet stycke som... ja, det är inte så svårt faktiskt, utan det ska vi ta och lära oss nu. Om man tittar på högerhanden först så är det... I A-delen så bygger det på den här tekniken. Man spelar P, I, M, P, I, M på fjärde, tredje och andra strängen. Och hela stycket börjar, den här är en vals och den går i tretakt, men den börjar med en upptakt. Alltså man börjar inte på ettan utan man börjar på 1, 2, 3. Och så kommer alltså ettan blir alltså på... i där va. Så att första takten blir så här då. 1, 2. Lös fjärde sträng. Och sen lös tredje. Lös andra. Och så lös fjärde igen. Sen så kommer ett grepp som ser ut så här. Pekfingret på andra strängen, tredje bandet. Långfingret på tredje strängen, fjärde bandet. Så spelar man så här också med höger hand likadant va. Och så blir det samma grepp fast man flyttar ner det till första och andra bandet där va. Så är det lös igen då. Och så är det från början lös. Och så är det här greppet här uppe. Flytta ner till första bandet. Och så slutar första delen så där. Jag tar hela den här delen från början. 1, 2. Ja, det var inte så svårt det där va? Det är den här högerhands som hela tiden ska gå. Och så är det de här, först lös, sen det där greppet och sen det där greppet. Det här är likadant hela tiden. Det var A-delen det. Nu ska vi titta på B-delen. B-delen är liksom lite tvärtom. Istället för att gå från nerifrån D upp dit så går man liksom tvärt. Man kan spela A, M, I med högerhanden hela tiden. Så första lilla greppet blir att man tar lillfingret eller ringfingret. Jag
föredrar faktiskt att ta lillfingret där på andra strängen, tredje bandet. Och så blir det A här borta då. Och så blir det pek. Och så M här borta. Och så andra strängen, tredje bandet. Med I här då. Så tillbaks till den här tredje bandet, andra strängen. Med A. Och så lös, andra sträng, M. Och så lös tredje sträng med I. Och så tillbaka till första greppet. M, förlåt, A. Och nu så kommer både andra och tredje strängen tillsammans. Så tar jag I och M. De här takterna låter så här då. Börjar man också på trean. En, två, tre. Och sen är det tillbaka till den här. Och så kommer det en gång till då, den här andra delen. Så där, det var det lilla stycket det. Det var ju faktiskt inte så svårt om man väl benar upp det och gör, försöker se vad det är för delar som det innehåller. Högerhanden här med den här. Att ni verkligen tar rätt fingersättning. Det kan ni ha det som en liten uppvärmningsövning. Just det här är ju så vanligt i alla möjliga sammanhang. Det är inte bara i något klassiskt stycke man spelar så här. Det kan man ju ha när man spelar något viskomp eller något komp i alla möjliga låtar. Kan man spela öva så att man kan ni ha, sitta ha, som en speciell liten övning. Och sen den här B-delen då med den här A, M, I. Så att öva på de här teknikgrejerna för sig kanske, att ni bara sitter så här. Sen tar ni nästa. Josef Küffner, Vals i G. Ha det så kul!